Ja, i den här videon ska vi göra en övning om bisatsinledare. Bisatsinledare. Eller underordnade konjunktioner. Man kan också säga subjunktioner. Ja, men det är samma sak. Bisatsinledare. Orden som börjar en bisats. Och de här orden är viktiga eftersom de visar, ja, de visar vilken sorts information som kommer i bisatsen. Alltså, vad berättar bisatsen? Vad är det för information? Det får vi veta genom bisatsinledaren. Mm. Så, vi har några meningar och vi ska välja rätt bisatsinledare. Och jag har några alternativ som ni kan välja mellan. Men jag tänker att för er som är duktiga ska vi titta på dem först, så får ni chans att fundera utan alternativ. Så, första meningen. Jag fick bort fläcken. Tvätta tröjan 2 gånger. Så här ska vi alltså ha en bisatsinledare. Så, jag fick bort fläcken. Tvätta tröjan 2 gånger. Nästa mening. Sverige gjorde mål. De hade en spelare mindre. Stina bytte jobb. Hon tyckte att lönen var för låg. Lägg dig i tid ikväll. Du är pigg imorgon. Kalle gick hem från skolan. Berättade det inte. Det har vi glömt här. Nu är det jag som tänker fel. Ja. Berätta det för läraren. Helt rätt. Berätta det för läraren. Och sista. Erik köpte en bukett blommor. Göra sin fru glad. Mm. Så, titta på de här. Och fundera. Men för er som tycker att det här är svårt ska ni få några alternativ. Och först har vi ju därför att, och det svarar ju på frågan varför. Jag går hem. Varför? Jo, därför att jag är sjuk, till exempel. Mm. Så därför att, en vanlig bisatsinledare. Sen har vi en som är nästan samma. För att. Och när vi använder för att kan vi också fråga varför. Men bisatsen visar att man har en plan eller ett mål eller en idé. Till exempel, jag åker till Luleå för att handla kläder. Och då kan man ju fråga, varför åker du till Luleå? Ja, för att handla kläder. Men handla kläder är inte bara varför. Man har också ett mål. Eller en plan. Så det är för att. Sen har vi genom att. Och det svarar på frågan hur. Jag startade bilen genom att
vrida på nyckeln. Och det är alltså hur. Hur jag startar bilen? Jo, genom att vrida på nyckeln. Sen har vi så att. Och så att visar ett resultat eller en konsekvens av huvudsatsen. Så, ta på dig en jacka så att du inte fryser. Ett vanligt exempel. Så, du inte fryser. Så att du inte fryser. Det är alltså konsekvensen eller resultatet av att ta på sig en jacka. Så man kan tänka så här. Vad händer då? Ta på dig en jacka. Ja, vad händer då? Ja. Du fryser inte. Så att du inte fryser. Då ska vi se. Nästa då. Ja, det är trots att. Trots att. Och det betyder att bisatsen är motsatsen till det normala. Jag går ut trots att det regnar. Ja, normalt så går man inte ut när det regnar. Men jag går ut trots att det regnar. Alltså det är motsatsen till det normala, det vanliga. Och sen har vi utan att. Och utan att betyder någonting händer när jag inte gör någonting. Eller att det inte händer någonting. Så inte gör eller inte händer. Då har vi utan att. Så, då kan vi fundera. Ja, vill ni fundera en gång till? Ja, titta på de här och fundera. Och om vi tar första här. Jag fick bort fläcken. Tvätta tröjan 2 gånger. Vad ska vi ha här? Ja. Vad pratar vi om? Ja, vi kan ju fråga hur. Hur fick jag bort fläcken? Jo, genom att tvätta tröjan 2 gånger. Så det är genom att. Sen, Sverige gjorde mål. De hade en spelare mindre. Vilken ska vi ha här? Och då kan vi ju tänka att det är en hockeymatch eller en fotbollsmatch. Och har man en spelare mindre, eller egentligen färre, ja, då är det ju svårare att göra mål. Så normalt kanske man inte gör mål. Men de gjorde mål ändå. Alltså, trots att Sverige gjorde mål, trots att de hade en spelare mindre. Normalt så är det ju svårt att göra mål med en spelare mindre. Speciellt i hockey. Men trots att. Motsatsen till det normala. Nästa. Stina bytte jobb. Hon tyckte att lönen var för låg. Ja, och vilken har vi här då? Stina bytte jobb. Ja, vi kan ju fråga varför. Varför bytte Stina jobb? Ja, hon tyckte lönen var för låg. Hon bytte jobb därför att hon tyckte att lönen var för låg. Därför att. Mm.
Yes. Nästa. Lägg dig i tid ikväll. Du är pigg imorgon. Lägg dig i tid ikväll. Du är pigg imorgon. Vilken ska vi ha? Ja. Då måste vi tänka. Vad händer? Vad händer om man lägger sig i tid? Och i tid betyder att man lägger sig kanske tidigt. Man lägger sig tidigt. Eller inte sent i alla fall. Man lägger sig i tid. Och vad händer då? Jo, man är pigg imorgon. Man är pigg på morgonen. Och det är ju resultatet. Det är konsekvensen. Vad händer om man lägger sig i tid? Ja, man är pigg. Så att. Lägg dig i tid ikväll. Så att du är pigg imorgon. Kalle. Ja. Kalle gick hem från skolan. Berättade för läraren. Ja, vad kan vi ha här? Ja, man måste ju berätta för läraren när man går hem från skolan. Om man går hem tidigt alltså. Till exempel om man blir sjuk så måste man ju berätta. Så Kalle gick hem från skolan, berättade det för läraren. Och vad kan vi ha här? Trots att berätta det för läraren. För att berätta. Så att. Ja. Här är det faktiskt någonting som han inte gör. Någonting han inte gör. Kalle gick hem från skolan. Utan att berätta det för läraren. Alltså han gör det inte. Han berättar inte. Utan att berätta det för läraren. Utan att. Och sista. Erik köpte en bukett blommor. Göra sin fru glad. Ja. Och nu måste vi ju tänka. Erik köpte en bukett blommor. Vi kan fråga varför. Varför gjorde han det? Men om vi tittar på bisatsen. Ja, göra sin fru glad. Det är ju en bra idé, eller hur? Det är en bra idé. Och det kan man ha som mål eller som plan. Och då använder vi för att. Erik köpte en bukett blommor. För att göra sin fru glad. Bra! Kunde ni de här? Kanske. Några tror jag var lite enklare. Andra var lite svårare. Men de är ju viktiga. Därför att vi använder ofta bisatser. Och då måste man använda rätt bisatsinledare. Men det finns förstås många fler bisatsinledare. Det här är bara några exempel. Så, det får räcka. Så, tack för mig. Vi ses.